Ja, nu ska vi över till något så ovanligt som något en 25-årig veteran. Ja, men det är han ju faktiskt, Robin Scharnberg. Han har kommit två i Idol vunnit hela Melodifestivalen. Och om ni nu inte skulle få massa låtar i huvudet, så ger jag er det här. Varsågoda. When Här sitter jag i vår soffa med Robin Stjernberg, välkommen, ja. som har förgyllt hela vår morgon med vacker musik. Tack så mycket. Så bra det har det låtit. Ja men det, det har varit grymt, jag hade feeling med bandet. Ja men det, det, det märkte det märkte vi alla här i studion. Kändes som det var fullsatt här inne. Ja men gjorde du det? Var ja, bra. Ja. ja, absolut. Du, och så här, i Melodifestivalet tider, mm. igår var det ju Malmö som gällde, mm. så måste jag ju fråga när man sitter här med en vinnare, alltså, hur, hur förändrar det livet? Det vänder sig på ner, mm. för mig. Ja, verkligen. Alltså. Jag fick eh, oj, väldigt mycket eh, folk. Alla som, drar oss lite i Ja, det, så var det. Eh, men eh, väldigt kul. Och jag fick såna möjligheter att komma ut med min musik. Det har gett mig jättemycket. Ja. Att jag kan sitta här nu och fortsätta hålla på med musik och skriva låtar. Och, mm. Det har gett mig så mycket. Var det något som inte blev som du hade tänkt dig? Man kanske inte kan föreställa sig? Faktiskt inte. Alltså jag, jag hade inga förväntningar där, och jag har väl inte de förväntningarna nu heller. Utan det enda som jag drömde om ja för sex år sedan då innan jag gick, var med, gjorde Idol... Liksom. Då ja. var det, så här, det, var, det enda jag kan är musik, och det vill jag hålla på med. Och så får jag göra det. Så ja. det har gett mig mycket som helst. Och det här för sex år sedan. Mm -hmm. Du förstår nu att Vi kommer titta på ett klipp från det. eller hur? Ja. Du kommer inte undan det? Nej. Nej. Då gör vi det. That's a good one. seeing is deceiving dreaming is believing it's okay not to be okay cause sometimes it's hard to follow your heart tears don't mean you're losing everybody's losing just be true to who you are clauude Jag säger självklart ja. Ja. Utan den minsta tvekan, ja. Tack så jättemycket. Mm. Hur känns det att titta tillbaka på det? Det känns bra. Ja. Äh, verkligen. Men det är läskigt. Alltså så här, bara se, shit Det vad... ett annat liv, känns ja. det som. Ett helt annat liv. Men här, Vi såg ju tidigare här då, från Melodifestivalen och här Idol. Eh, du har haft såna enormt stora genombrott. Det är liksom mm. skyhöga mm. Eh, toppar. i karriären. Mm. Eh, hur har det varit däremellan? Då? Det, blir det ju finns ju inget däremellan. Man... Det blir topparna och så blir det Dalarna. I liksom. ja. eh, alla fall utåt sett. skulle Man Man kunna se det så. Liksom. För att man, man är uppe i en sån otroligt intensiv period där man bara syns överallt. Och Du bara såhär, får kopiera dig själv, liksom. Mm. Eh, och Sen måste man nog faktiskt ta och landa, annars mm. så håller man inte som människa. Mm. Ehm, och jag, det som har hänt efter varje sån här poff, det är att jag har verkligen fokuserat på att hitta ett lugn och bara så här... Gör det du kan, det är musik. Mm. Liksom. Så då har jag satt mig ner i studion och så har jag bara skrivit låtar och tänkt så här... Jobbat på mig själv. och så här, Till nästa topp kommer, vet man är man förberedd. Liksom. Mm. Men kan man inte också få svackor då, tänker jag när topparna är så höga? Eller jag hade i alla fall en som är riktigt, var riktigt jobbig. Och det var liksom inte för... När var det? Ja, det var något år sen, tror jag. Och då var det så här, Det var inte någon svacka på grund av uppmärksamhetsbrist liksom. utan det var verkligen en svacka på grund av det kreativa. Att Jag kunde inte skriva en låt. Så här. Jag satt där och bara... Nej! Detta är mitt vapen. <laughs> Vad ska jag göra om mm. jag inte har det? Liksom. Och, eh, jag, jag tappade helt toppet om mig, om kan man säga. Och Vad berodde det på, då, tror du? Nej, men Kan man inte prestera på det man älskar mest av allt, då... Mm. Eh, alltså, ja, ja, då är det klart man tappar det. Jag tror att alla har såna eh, dalar i sina liv, fast med olika saker. Det måste inte bara vara karriär. Liksom. Mm. Men för mig, att, att inte ha självförtroende, är ju, då slår man ju bara på sig själv hela tiden. Liksom. Mm. Men som tur är och varför så... försvann det? Då? Alltså, vad var det som hände? Nej, men jag... jag kunde inte leverera för mig själv. Jag var inte nöjd med mig själv, Jag var inte nöjd med vad jag hade åstadkommit. Jag kände, shit, alltså, jag, jag är ganska så här, aktiv. väldigt så. Här, måste, det måste hända hela tiden. Mm. Och eh, När det då bromsas, och det är jag själv som bromsar mm. då blir det ju extra tungt. Liksom. Men eh, efter några månader där så kom jag ur det. Och hur hittade du tillbaka till självförtroendet? Återigen musiken. Det var verkligen så här, jag satt ju och nötade då trots att jag bara spottade på allting så här. Så det så... var liksom din strategi att fortsätta. Jag satt och fast du jobbade, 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 fick tips och <här> tricks av folk runt omkring. För det är många som känner så här. Jag är inte ensam, men jag tror att alla faktiskt och artister känner så här. här någon gång i alla fall. Och för mig var det då grovt, och det är det ju för många också. För du, var ju också, du är ju också låtskrivare, ska vi säga, ja. och väldigt flitig sådan. Ja. Du har ju skrivit en låt som kommer tävla i Melodifestivalen nu. Precis. med Robin Bengtsson tävlar om den. Här ser vi honom. Alltså, vilken hunk! Ja. Det kommer bli bra. Det där. Uh, vad blir det? för något? Det blir en, ja, en uh, fartig liten bit. Man kan ju inte avslöja för mycket. Nej, vet men jag. Det är därför jag vill att du ska göra det. nu då. Ja, just det. Jag skojar bara. Ja, Låten gå så här. <laughs> Ja. Nej, men det, den, jag är supernöjd. Alltså. Jag, ja. jag är jättenöjd Jag backar honom 100 jag tycker han är grym. Så det ska bli superkul att se. Är det en vinnarlåt? Det får ni avgöra. Ja, det ska du säga det är kanske. Då. Vad händer annars härnäst för dig? precis släppt single, som ni fick höra innan, Feeter Love. Mm. Eh, som är ryckande färsk. Och Den är verkligen, då, verkligen ett litet statement då för mig. Så att nu, nu kör vi! Vad handlar den om? Den handlar om ja vad ska man säga obesvarad kärlek, fast den är, den är komplicerad. Hur då? Att jag, nej men jag, jag känner att jag, jag ger allting av mig själv till den här personen. Men... Det, det är liksom bara när det passar den andra personen, helt enkelt. Och jag bara kommer krypande tillbaka hela, hela tiden. Jag sjunger där, I let you feel on my love, but you just spit it right out. liksom bara tuggar och spottar ut, och sen så får jag komma efter. Så där. Hur personlig är du när du skriver? under mig? Då? Alltså jag är personlig, men faktiskt på, jag, jag tar så mycket intryck från folk jag träffar. Från, eh, alltså bara en sån grej som folk som kommit på mina konserter. Och så där, när mm. man träffar dem efteråt och vet, de kan dela med sig av helt otroliga historier och saker, då kan det färga mig och så skriver jag någonting om det. Mm. Så att det, Man bara plockar överallt ifrån. Liksom. Mm. Det låter som du är inne i ett bra kreativt flow nu. Är det så? Ja, det känns jättebra. Och jag är så taggad på att få komma ut med all min nya musik och få komma ut och spela. Mm. Och... Men så nu skriver du inga låtar egentligen? Då? Nu, är du mer i... ja, men nu, nu är det produktionsfas. Nu ska vi ja. få det klart. Men låtarna är skrivna. Ja, vad det är det du längtar mest efter just nu? Att komma ut och gigga. Mm. Vad är det bästa med det? Alltså, den energin som kommer på scenen, det går inte att beskriva. Det, det är som något helt utomjordiskt. Liksom. Ja. Helt otroligt. Och sen när man möter folk... Liksom. Jag har ju verkligen bara suttit nu i typ två år i en liten grotta och bara... Åh, vad tycker ni om den här melodin? Liksom. Så att nu, nu vill jag verkligen bara... Så. Ja, nu är det fajten, ja. Robin. Är det så? Nej, nej, men bara glädje och musik och kärlek. Ja.